till oss på Djursholms veterinärklinik. Idag ska vi göra en miniblogg. Idag har vi ultraljud så det kommer komma några patienter som ska undersökas av vår veterinär Lennart Nilsfors. Han gör alla våra ultraljud. Han jobbar som konsult hos oss. Mm. Varför ska man göra ultraljud på hjärtat om man har hört ett blåsljud? Ja, dels vill man ju veta vad blåsljud beror på. Mm. Och sen vill man veta om det påverkar hunden på något sätt. Och ser man att blåsljud beror på någonting som gör att detta har blivit för stora till exempel, så har man jättemycket nytta av att sätta in medicin. Mm. Det gör att det tar mycket längre tid innan de kommer in i hjärtsvikt till exempel och att de lever längre. Mm. Men vad händer om man väntar till att djuret har fått hjärtsvikt? Ja, då är det så att då har det gått så pass långt. Och ofta visar de inga symptom heller förrän det har gått väldigt långt. Så man kan inte heller vänta tills hunden får symptom. Alltså då är hjärtat ganska utmattat. Och de lever inte alls lika länge efter man har satt in behandling. Totte är 15 år. Han är en väldigt trevlig hund. Han är pigg och glad. Bra puls har han, sina bakben. Blåser ut det ganska oförändrat. Hjärtat går lugnt och sansat. Mm. Jag ska lugn och sansa när han är. Lite mer än sist. Mm. Det blir ju så. För varje år han levde så kommer de här förändringarna att öka. Så det är inte så konstigt egentligen. Och då ökar risken för att förmaket är större här då. Vi får se om det har hänt. Nu står jag på medicin som hjälper att kompensera det här. Mm. Så att det brukar han klara sig med ganska länge. Men det blir mer problem faktiskt. Ja, lite mer förstorat än sist. Så det läcker lite mer och det blir lite mer. Blod som står kvar i hjärtat och då blir det lite mer förstorat, men det är fortfarande ganska lite. Så vi behöver inte sätta in någon mer medicin än den han står på. Mm. Och så kollar vi honom, han blir 16 då. Ja, annars så fortsätter vi som förut. Mm. Så syns vi om ett år. Ja. Mm. Helt enkelt. Behöver man söva honom för tänder eller så går det bra. Men jag får vara lite försiktig då. Ja. Tack för att ni tittade på filmen. Hoppas att ni tyckte om den. Ge oss tummen upp om ni gillar filmen. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Glöm även inte att följa oss på Instagram och Facebook. Ha det så bra!